Fyra på 339. Ja, hur många gånger ska jag bli fyra? Fyra är bra. Ja, det är sämst. Nas Svensson har vi som trea. Och han har 359 gram. Det var 20 gram back där. Jonas, han står. Jonas kan komma fram här. Bra kämpat. Sen har vi en villan på Lästra. Snapphanarna. 622 gram fick han ju. Vi hade en storfiskare vid namn Bengt Larsson Rå Havsfiskeklubb som fick, jag vet inte om det var en eller flera abborrar, men 817 gram.